Hejsan, det här är Medusa, år 2002, och ett gott nytt år på er. Det här är en specialtelefon för arrangörer som vill boka Lilla Mig på olika trevliga arrangemang. Och detta gäller södra och mellersta Sverige. När det gäller norra Sverige återkommer vi med vidare meddelanden framåt sommarkanten år 2002. Och så kommer piptonen här, och ja, resten vet ni ju. Vi bor ju i ett i-land. Adjö, mina vänner.